Jo, alltså nu ska vi titta lite på hur det går i praktiken att använda elektroniska receptet via den här mina kanta sidor på webben. Det här är ingen live demonstration. Jag tror att det är någonting som kunde också fungera live, men det här är bilder från systemet. Alltså på kanta.fi. Det finns mycket information kring det här nationella tjänsten, som innehåller e-arkivet och e-receptet och allt. Och där på mina kantasidor, där finns en inloggningsknapp för inloggning till mina kantasidor. På mina kantasidor, det finns möjlighet för medborgaren att läsa sina elektroniska recept, se alla sina läkemedelsinköp och hur mycket medicin som finns kvar att hämta ut på recepten. Och man kan också se hur länge ett recept är giltigt, skriva ut en sammanställning över valda recept, se vilka apotek och hälso- och sjukvårdsenheter man har läst receptuppgifterna i, och förbjuda att hälso- och sjukvården eller apoteket får inte läsa ett visst recept och begära att få ett recept förnyat. Ganska mycket funktionalitet där. Alltså på mina kanta efter inloggningen, och den här inloggningen som ni säkert vet sker genom säker autentisering, till exempel med bankkoder. När man har loggat in till mina kanta-tjänsten så kan man se en lista över alla elektroniska recept. Och listan ser ut så här. Och det går också för medborgaren att söka upp recept med olika kriterier. Man kan söka upp recept för en viss tidsperiod, med recept med kvarstående uttag och recept som ännu är giltiga i högst 2 månader. Och genom den här sökningen man kan få ut en lista av alla recept som finns. Och det går också att skriva ut en sammanställning av alla det här recept och information i PDF-format direkt från systemet. Alltså här. Och på den där listan av alla recept, genom att klicka på datumet på sidan för en viss elektronisk recept, då får man fram en noggrannare, alltså en detaljsida på uppgifter om ett recept. Och på den här sidan syns också vilka läkemedelsinköp man har gjort. Här på övre sidan man kan se övrig information om receptet. Och här på nedre delen finns information om läkemedelsinköp. Alltså man har köpt från apoteket i Åbo på den här dagen. För en totalpris och för en viss mängd av uthämtad läkemedel. Och genom att klicka på länken utlämnande av uppgifter nere på den där receptsidan ser man i vilka apotek och hälso- och sjukvårdsenheten man har läst den här receptuppgiften. Alltså som sagt, exakt vilken person inom den här organisationen har läst receptet, det är vanligt typiskt, det visas inte. Alltså här syns en apotek och en hälsocentral, men om det är en privat läkare då kan också visas information om den här individen. Och den här listan är liksom omfattande, alla tillgång till den här receptet kommer att synas här. Förutom tillgång direkt in i det här patientsystemet, ursprungliga patientsystemet, var receptet har gjorts. Det är någonting som bara loggas in lokalt. Och det går också att göra förbudet att lämna ut receptuppgifter direkt via det här mina kantasidor. Det finns en länk i receptet för att göra den här förbjudningen. Jag tror att det inte syns på den här bilden. Men alltså medborgaren har rätt att begränsa utlämnandet av sina receptuppgifter till hälso- och sjukvården och apoteken. Som sagt var.
Och när det här förbjudet meddelas kan man tillåta att uppgifterna visas i en nödsituation. Och man kan också återta förbjudet via det här mina kantasidan. Och i praktiken hur man meddelar förbudet via mina kantasidor. Här ser man via ingångssidan man har gått till en sida som heter samtycke och förbud. Och här finns en del för att förbjuda utlämning av uppgifter. Och här finns en länk begränsa utlämnandet av receptuppgifter. Och genom att klicka på länk man kommer till en informeringssida. Och på den här sidan visas en ganska omfattande information till den medborgaren om vad det innebär att meddela ett sådant förbud. Och som vi har gått igenom idag, det kan liksom ha en seriös påverkan till behandlingen av den här patienten och patientens vård. Men alltså här står att det finns inga gällande förbud mot att lämna uppgifter. Och här går det att ändra förbud. Och då visas till patienten eller till medborgaren en lista över det recept som har gjorts i systemet. Och här går att kryssa på receptet och spara ändringar. Och då kommer man förbjuda tillgång till den här receptet. Och här finns en krossruta för att tillåta tillgång till de här uppgifterna i en nödsituation. Och sen när man är färdig då ska man spara ändringarna genom att klicka på ja. Och sen efter att förbjudet har sparats då påminner mina kantasidor en gång till om de här effekterna av förbjudet. Alltså den här med receptförbudet det kommer att inverka på hälso- och sjukvårdens rutiner. Och i princip när ett förbud är i kraft då lämnar receptcentret inte ut några uppgifter om det elektroniska receptet till patientdata och apotekssystemet. Och då kan patienten inte hämna ut medicin på apoteket utan en patientanvisning eller utskriven sammanställning på papper. Och då är det absolut viktigt att komma ihåg att skriva ut patientanvisningen på pappret. Och när man bedömer patientens totala medicinering är det viktigt att kontrollera med patienten att man har faktiskt tillgång till alla uppgifter av patientens medicinering. Och det är hälso- och sjukvårdens roll att berätta för patienten hur det här förbudet inverkar på vården. Och patienten själv har naturligtvis rätt att bestämma hur de egna hälsouppgifterna används och ta mer ansvar för sin vård. Det är en bra mål, men då behöver patienten informeras om vad det betyder i praktiken. Och sen via mina kantasidor det går också att göra att begäran om receptförnyelse. Och den här förnyelsebegäran kommer då skickas till en hälso- och sjukvårdsenhet och inte till en enskild läkare. Och på det här mina kantatjänsten erbjuder medborgaren en sådan hälso- och sjukvårdsenheten som har ordinerat patienten läkemedel och som tar emot förnyelsebegäran. Och i första hand erbjuds den enheten som har gjort upp det nyaste av det recept som ska förnyas. Men alltså medborgaren har ju en möjlighet att skicka förnyelsebegäran till vilken enhet som helst som tar emot förnyelsebegäran enligt hans eller hennes val. Men förnyelsebegäran kan skickas till en självständig yrkesutövaren endast om den här utövaren har gjort upp ett recept för medborgaren tidigare. Den här förnyelsebegäran kan skickas då receptet har expedierats delvis eller helt och hållet eller blivit föråldrat.
och bara om receptet har gjorts upp för mindre än 16 månader sedan. Och recept inte berör av dosdispensering, är inte upptaget för expedition, är inte makulerat och har inte gjorts upp för inköp utomlands. Och då det inte berörs av förnyelseförbud eller en aktuell förnyelsebegäran som har redan sparats och som har godkänts eller avslagits. Alltså, hur man gör en förnyelsebegäran i systemet. Här finns en funktion för förnyelse av recept, en lista över det recept som kan förnyas. Och på den här listan ska man välja den recept som ska förnyas. Och sen klicka på fortsätt. Och sen i nästa steget, mina kantasidor hämtar en lista över alla enheter som tar emot förnyelsebegäran i SOTE-organisationens registret. Och då som sagt, medborgaren erbjuds i färdigt i första hand en sådan enhet som har gjort upp det nyaste av det recept som patienten har valt att förnya. Och här går det att byta enhet. Och här finns också en ruta för att kunna ge mobilnummer och en krossruta för att ge samtycke till läkaren att se vid behov mina andra recept i receptcentret. Alltså man kan begära att få ett sådant recept förnyat där det finns läkemedel kvar att hämta ut. Och efter förnyelsen kan man inte längre göra läkemedelsinköp med det gamla receptet. Det är viktigt att komma ihåg. Och på sista steget systemet bekräftar att du har skickat en begäran om förnyelse av följande recept. Och sen finns information om den organisationen som har tagit emot förnyelsebegäran. Alltså som det står här, hälso- och sjukvården måste behandla din begäran inom 8 dygn. Och sen via receptuppgifterna i mina kantasystemet man kan följa den här förnyelsebegärans status. Och det finns ett antal olika statuser på förnyelsebegäran. Här finns status och sen den motsvarande information som kommer att visas till medborgaren på finska och på svenska. Alltså från obehandlad till sparad, återsänd, avslagen, godkänd, misslyckad och föråldrad. Och här finns information också om det går att förnya en förnyelse som har föråldrat. Och så går det att göra. Men alltså det här möjlighet att kunna förnya recept via mina kantatjänsten, det är någonting som kommer att påverka hälso- och sjukvårdens rutiner. Det viktigaste förutsättningen är att det här funkar på rätt sätt är att SOTE-organisationsregistret måste finnas i skick. Alltså det här mina kantasidor visar direkt vilka hälso- och sjukvårdsenheter som är registrerade i det här registret för att ta emot förnyelsebegäran. Alltså för offentlig hälso- och sjukvård är det viktigt att kontrollera att de enheter som tar emot elektroniska förnyelsebegäran är korrekta och att deras namn är tydliga. Och för privat hälso- och sjukvård är lika viktigt att kontrollera att de enheter som tar emot förnyelsebegäran är korrekta i registret. Och det är mycket viktigt att de här behandlingsprocesserna för förnyelsebegäran måste vara i skick i organisationen. Alltså man ska instruera den som handlägger förnyelsebegäran och läkarna att agera på det sätt som man har kommit överens inom organisationen. Till exempel det att man ska behandla det här förnyelsebegäran inom 8 dygn. Och sen ska man också instruera vid behov alla patienter att välja rätt enhet på mina kantasidor för det här förnyelsebegäran.